Hej och hjärtligt välkomna. Jag börjar prata lite i korridoren där. Hjärtligt välkomna allihopa. Anna Zern heter jag, vd på Filminstitutet. Ni kommer nu få vara med om faktiskt vårt andra filmrum. Ni kanske inte vet att det är därför ni också är här. Att vi har etablerat ett nytt rum för dialog om film ur alla aspekter. Och vi hade förra veckan Jermaine Greer på besök som beskrev sin gärning. Och vi visade filmen Town Bloody Hall och det var högt tryck och mycket glädje men också tillåtelse att ha många olika åsikter. Och det är vår ambition med de här filmrummen att man ska faktiskt få tycka olika bara man formulerar sig väl. Så att det gäller även här idag. Ni får naturligtvis så småningom ställa frågor. Och det är tillåtet att tycka olika. Men idag har vi fått den stora förmånen att få kulturminister Lena Liljeroth Adelsohn att komma hit och presentera filmpropositionen som bara för några timmar sedan presenterades för riksdagen. Så den är ganska ny för alla och vi är väldigt glada att Lena har tackat ja till att komma hit och ge huvuddragen i innehållet i den här propositionen som ska gälla i 3 år framöver. Efter det så kommer vi ha en modererad frågestund där jag kommer ingå, Cecilia Garmelind som är moderator, och ni kommer även få ställa frågor. Så hjärtligt välkomna och hjärtligt välkommen Lena. Tack så mycket Anna och hej allihop. Nu är jag återigen i situationen att jag inte ser någonting, men jag vet att ni är här. Det var roligt Anna att du nämnde också Jermaine Greer. Jag läste om hennes besök här och då drog jag mig till minnes den bok jag läste. Det måste ha varit 1972 eller 73. Den kvinnliga enucken. Något av en omvändelse för mig, kanske för flera andra här. Men nu ska vi inte prata om det utan om den filmproposition som idag har landat på riksdagens bord och som ska debatteras samtidigt som kulturbudgeten i december. Bättre villkor för svensk film är rubriken, eller titeln på den här propositionen, och den har också fog för sig. Jag kommer förklara varför. Vi har ju ett nytt filmavtal som har förhandlats fram under framförallt 2011 under Lennart Foss med flera olika intressenter och några har också kommit till. Men det hör också till att man lämnar en filmproposition till riksdagen därför att alla frågor tas inte upp i filmavtalet. En del fanns med i den utredning Vägval för svensk film som Mats Svegfors lämnade 2009. Och som så här, har präglat en hel del av debatten sedan dess. Då ska vi se. Filmen i Sverige idag, en del av det här kommer vi att samtala om en liten stund här, Anna och jag. Och det är ju ingen nyhet här inför er om jag säger att branschen förändras liksom egentligen hela medievärlden gör. Det gäller litteraturområdet, det gäller tidningar, det gäller tv och det gäller naturligtvis också film. Det går snabbt på alla de här områdena och jag har mer än en gång under mina år som kulturminister påmint mig det som Jan Stenbeck någon gång sa, att ekonomin slår politiken, eller politiken slår ekonomin, men tekniken slår alltid politiken. Och i viss mån är det så. Och jag måste konstatera det att av de frågor som jag har på mitt bord, vilket är ganska många, som det är idrott, kultur och medier, så är den tekniska utvecklingen egentligen den svåraste. Därför att det går så fort och det är svårt att förutse vad som ska hända. Ändå tycker jag mig kunna konstatera att filmen står väldigt stark i Sverige idag. Vi ser mycket film. Svensk film står också stark. På biograferna och även i övriga visningsfönster tror jag så är ungefär var femte film producerad i Sverige. Och det är stort också om man jämför det med övriga europeiska länder. Filmen breddar också sin verksamhet. Det här med att det konvergerar på alla möjliga olika sätt. Det gäller kulturen i stort, men i allra högsta grad gäller det mediaområdet.
Samtidigt kan vi konstatera att producentstrukturen är svag. Det är många bolag, men de är små och de är tämligen sårbara. Vi har också under ett par år diskuterat den bristande jämställdheten inom filmområdet, men också på andra kulturområden. Det gäller utställningarna på museer, det gäller också på musikområdet. Och på samtliga tre områden så har vi också gjort speciella insatser från regeringens sida, bland annat med medel från Nyamko Sabunis departement inom utbildning. Det har skett en viss förbättring, om vi nu håller oss till filmen, när det gäller kvinnorna och deltagarna som manusförfattare, producenter och regissörer. Men det finns en hel del kvar att göra. Jag återkommer till det. På den tekniska sidan går det också. Så fort vi har bidragit från regeringens sida när det handlar om digitalisering av biografer. Det här är en fråga som har debatterats, ska säga, av samtliga EU-länder på de möten jag varit med om hela tiden. Nu har den här förändringen, skiftet, kommit. Det här som vi har sagt att nu är det på gång. Och nu är det verkligen på gång. Jag tror att runt mellan 65% och 70% av biograferna i Sverige är digitaliserade idag. Och därmed ligger vi över EU-snittet, vilket är bra. Nya konsumentvanor. Vi ser mycket film, men vi ser dem kanske inte på samma sätt som tidigare. Biograferna är starka på många sätt, men av det cirka 80 filmer som en genomsnittlig svensk ser per år, det är mycket, 80 filmer om året, så är det bara en 2-3 som man ser på biograf. Så, när det gäller statliga medel till filmen och det som ligger också inom filmavtalet, delar av filmavtalet i alla fall. Sammanlagt handlar det om 319 miljoner kronor, jag skulle kunna säga cirka 320 lika väl. Av detta så står filmavtalet för statens sida för 200 miljoner kronor. Och det är, som ni kan se här på bilden, en ökning med 15 miljoner från förra avtalet. Sen finns det också en annan del, det som handlar om kulturarvet och digitalisering av biografer, barn och unga, skolbio, regionala satsningar och sådant. Och det omfattar ungefär 120 miljoner kronor. Den nya filmpolitiken talar vi om kvalitet, förnyelse och tillgänglighet. Kvalitet är ett begrepp som har funnits med under 50 år, det vill säga från 1963 när det första filmavtalet beskrevs. Och väldigt väl beskrivet tycker jag också i propositionen där man citerar vad man sa redan 1963. Vi kallar det här ibland för värdefull svensk film, för det säger kanske mer om vad det bör handla om. Om man ska ha ett kvalitetsbegrepp, vilket jag tycker är absolut självklart, så är det också naturligtvis någonting som man måste ständigt problematisera, diskutera och förändra. Men det statliga stödet till filmen handlar ju också om förnyelse. Det ligger jämställdhet som jag nämnde, det ligger den tekniska utvecklingen, det ligger också mångfald. Här har vi de olika punkterna, jag var lite snabb här. Produktion och utveckling av värdefull svensk film är det som vi bland annat vill främja med statens insatser på det filmpolitiska området. Liksom att de regler som gäller som nationella mål för kulturpolitiken i stort också ska gälla på filmområdet. Det vill säga att man ska kunna se film i hela landet och också i olika, på olika former. Att vi vill ha ett levande filmarv. Precis som vi talar om kulturarvet, att det ska bevaras, användas och också utvecklas. Och de tjänster som bland annat finns på Filminstitutet med filmarkivet.se är en väsentlig del i detta. Internationellt utbyte och samverkan, naturligt. Idag så är ju de flesta filmer också samproducerade. Det gäller inte bara inom Norden där vi samverkar utan också på många andra områden där det också EU-medel går in. Att vi ska främja barns och ungas kunskap om film och deras eget skapande.
här händer faktiskt mycket som jag noterat inte alltid syns i statistiken. Ungdomsstyrelsen har tagit fram en rapport om barns och ungas kulturvanor. Och barn och unga i det här fallet handlar om 13-25 år. Men det har visat sig att intresset för kultur och eget skapande är oerhört starkt. Men vi ser det inte alltid i statistiken. Så att har ni inte tagit del av Ungdomsstyrelsens rapport som kom förra året 2011, så rekommenderar jag verkligen att ni gör detta. Sen har vi jämställdhet och mångfald. Och mångfald är ett nytt målområde inom filmen. Det filmavtal som skrevs under för ett par veckor sedan och som gäller från den 1 januari och 3 år framåt omfattar 417 miljoner kronor per år. 200 miljoner av dessa är alltså staten. Det ökade resurser. Staten går in med ytterligare 15 miljoner, övriga parter med 15. Det är ett breddat engagemang. Det är 2 nya parter som har kommit in. Dels SBS som hoppade av förra och nu har kommit tillbaka. Och sen den regionala centren också. Vi öppnar för fler visningsfönster och ni som har varit med tidigare vet att det här har varit en fråga som har stötts och blötts under lång tid. Det vill säga att det ska bli teknikneutralt. Att det inte ska vara krav på biopremiär för att en film ska kunna få också stöd. Det är krav på textning. Ett viktigt krav anser många med mig. Även om filmer produceras på svenska, skådespelarna talar svenska, så är det inte alltid lätt att höra. Inte ens kanske för de som har närmast perfekt hörsel. Men runt 1 miljon svenskar har faktiskt svårt att höra det som sägs på tv till exempel. Och därför är det viktigt med textning. Det är krav på 100% textning från 2014 för Sveriges Television. Och samma sak ska det bli också om man ska kunna få stöd till produktion av film i Sverige. Vi skärper kraven på jämställdhet. Idag finns ett bör-mål om att 40% av det stöd som går till kvinnliga manusförfattare, producenter och regissörer. Nu säger vi att det ska vara jämn fördelning vid tidens slut. Vilket är, och det är ett ska-mål, det är inte ett bör-mål. Det finns också en del nya stöd som rör bland annat konvergerad media, det vill säga när man går över de traditionella gränserna. Det gäller framförallt barn- och ungdomsfilm. Det här är ännu i sin linda, men här finns det nu möjligheter när exempelvis det produceras spel eller appar som kan ha koppling till film. Ett särskilt producentstöd som ska förbättra förutsättningarna för producenterna som ofta är relativt små. Och också nya stöd till dramaserier och barn- och ungdomsfilm. I propositionen finns också en hel del om Filminstitutets roll. För det här ligger ju inte inom filmavtalet utan det är sådant som filmutredaren Mats Svegfors tog upp. Där vi anser från regeringens sida att Filminstitutet även fortsättningsvis ska ha en viktig roll när det handlar om att genomföra den svenska filmpolitiken. Det handlar om omvärldsbevakning, det handlar om att samla in statistik, väl så viktigt. Också att utveckla verksamheten, fördela stöd till digitalisering av biografer och inte minst när det gäller ny teknik och tillgänglighet. För det finns också när det handlar om syntolkning. Sprida svensk film till utlandet, självklart. Och det är en fråga som bland annat Svenska Filminstitutet och Svenska Institutet ska samarbeta kring. Hur kan vi få fler möjligheter att visa svensk film i utlandet? Och därmed är jag klar med huvuddragen i det som är den nya propositionen som också finns på bordet där det är en sammanfattning. Och jag svarar på alla de frågor som småningom jag kan få, men blir det detaljfrågor så har jag också medarbetare här från departementet som mer än gärna besvarar de frågor som ni kan ha. Tack så här långt.